Hej allihopa och välkomna till FZ's Gaming Quiz. Dagens tema är Diablo. Så ta på era rustningar, vässa era svärd och förbered era magier. För här kommer 10 frågor om allt mellan himmel och helvete. Fråga 1. Vad heter världen där spelserien utspelar sig? Sanctuary, även känt som The Mortal Realm. Fråga 2. Vilket år släpptes Diablo? 1997. Och redan under releaseåret såldes över 1 miljon exemplar av spelet. Fråga 3. Vilket företag är det egentligen som ligger bakom Diablo? Blizzard Entertainment. Fråga 4. Hur många ärkeänglar består Angiris Council av? 5. Imperius, Tyrael, Auriel, Ithereal och Malphael. Fråga 5. Vad heter staden där man börjar i Diablo 3? New Tristram. Fråga 6. Vilket föremål låter dig kombinera andra föremål i Diablo 2? Horadic Cube. Och förutom alla möjliga magiska föremål kunde denna kub också användas för att skapa kastyxor. Fråga 7. Vad kallas människor i Diablo-serien? Nephalem. Fråga 8. Vad heter skelettkungen på denna bild? Leoric. En gång en kung som blev korrumperad av Diablo själv. Fråga 9. Vilka 3 klasser kunde man spela i första spelet i serien? Warrior, Rogue och Sorcerer. Men när expansionen Hellfire släpptes kunde man även spela som Monk eller Bard och Barbarian med hjälp av lite fuskkoder. Fråga 10. Vad heter den sista bossen i Diablo 2? Baal, Lord of Destruction. Denna främsta ondska uppstod från ett av den stora draken Tethamets 7 huvuden. Som en bonus skulle jag vilja be er slutföra följande citat från den svenska översättningen av det första Diablo. Jag är ingen... Vad är det nu kossan säger? Jag är ingen mjölkkärring. Jag är ingen mjölkkärring. Tusen tack för att ni har tittat. Jag hoppas ni har njutit av quizet. Glöm nu inte att prenumerera på vår YouTube-kanal om ni vill se fler videos som detta och mycket mer gaming-relaterat. Ha det så bra, hej!